Viktor Östlund kunde gått själv. Så en lång pass som Tillander får tag i. Haglund med snabbaste farten. Oj, så fastnar han där. 2 minuter förstås på Gani Begovic. Ändå får han in bollen där, Haglund. Se, han kunde ju släppa det här, Gani Begovic, men får ju... Oj, en kullerbytta. Han var nere i backen, va?